Good morning Sweden! Det är dags att sätta sig på hojen och köra ner till Monaco och sen köra Afrika Eco Race till Dakar. Kan bli ett äventyr. Häng med får ni se. Kissing. Klockan är 8. Jag har kört 80 mil idag. Det har varit kölsvart nu på autobahn här ett par timmar, men nu har det matat på mil i alla fall. Nu ska jag hem till några som känner några. Jag känner ju en Amadeus på elefantträffen och skickade ett meddelande till han, så han har kopplat ihop mig med någon Dagmar här som jag ska bo hos i natt. Det som är grymt med elefantträffen och folket man träffar där. Once an elephant, always an elephant. Ja, har vi parkerat hojen här. Och sen tysk familj. De kör ju ratbike. Så där inne står det en TX1. Och där har vi en supertanneri som är Margits. Det är frun i huset. Och sen där inne står det en Ducati som sonen kör. Och han sa att det finns mer öl där inne om om jag blir törstig så var det bara att hämta. Ja, hur fan. 850 mil idag. Först körde jag på Undvik motorväg, men det var ju bara för fan rödljus och i varenda jävla by och 30 och 60 och 50 och bla bla bla. Så sen var det bara ut på motorvägen och bränna autobahn. Så ja, det gick undan. Man ligger i 110 i högerfilen och sen kommer bilarna i 200. Det är som ett möte ungefär. Men jag har tagit mig hit. Imorgon blir det Liechtenstein och Italien och Schweiz och lite. Får vi se. Long way to Dakar. Det är lite bergigt och finns lite fina vyer här i Liechtenstein. Ja, och så här bor det en del. Jaha, då var det slut på Liechtenstein och vi kör in i Schweiz. Gött, ett land till som jag inte har på kartan. Check, då har vi ett litet bakhjul här sen. Kringel och krokvägar in Schweiz. Ja, det verkar som det här är något känt MC-pass. Det är lite klipper här. Så är vi upp med en all-in-klibba. Där har vi Italien. Så idag har vi varit i Tyskland, Österrike, Schweiz, Liechtenstein och nu då Italien med. Se om vi hinner med något mer land idag, det borde man ju göra. Det är ju bara 12:30 eller något klockan.
Ja, Italien skulle vi vara i en liten stund. Men jag skulle ju vara på den sidan bergskedjorna. Men skit i det. Nu blir det Italien ner istället för Schweiz. Ja. Så det blir, ja. Nu blir det en panini, en cappuccino som jag har beställt utav två otrevliga gamla damer. Härligt. Ja, det var ju 10 grader där uppe innan mig. Nu är det 21, så jag måste ta med lite dunjacka och fleecejacka. Det börjar bli varmt. Yes, long way to Dakar. Första delmålet är klart. Jag är i Monaco. Det är lyx och flär. Ja, överallt här. Det här var enda stället jag hittade att parkera på. Där inne på Fingatorna. Det går inte att ställa någonting där inne, vet du. Så idag har jag kört genom Tyskland, Österrike, Schweiz, Liechtenstein, Italien, Frankrike, Monaco. Så 7 länder på en dag. Det är nog fan nytt rekord för mig. Fan vad fint. Ja, nu ska vi se om vi kan hitta något hotell. Inte här, jag ska tillbaka en bit till Meton. Och sen se om vi ska ha något hotell där eller någonting. Men ja, fy fan. Woohoo, fint. Och den har klarat sig. Det är varmt här. Vad fan, palmer och grejer. Ja. Nu. Hotell. Good morning. Vad fan är vi? France. First oil change after 2500 k's and the oil is like brand new. Har du koll på grejerna? Ja. Då är vi och hämtar ut den här GPS-enheten man sa på styret. Där får vi lite waypoints och lite information. Och nu ska vi hämta Eritracken som är typ satellittelefon, håller reda på vad vi mappar. Så, nu ska vi montera. Det här är GPS-tracken. Eller vad heter det, GPSen. Så den får vi så här waypoints och lite information här och sånt. Och när det kommer till en waypoint så lyser den upp här och visar en pil. Och sen ska vi på med Eritracken, det är den här lådan. Sitter på sidan. Så där är ju som en GPS eller satellittelefon. Och sen är det lite information och typ man kan trycka på hjälp, rescue och sådana grejer där. Så är den ihopkopplad med den här. Och den är ihopkopplad med de här två. Så det är en, de här två säger vad den här gör. Man ser så här på rallyn och grejer när det liksom det är starten och det, och så kommer de till rallyt och sen och så håller de på att skruva. Då undrar man ju, vad fan skruvar de med? Vad är problemet? Ja, de har 2 år på mig liksom. Vad är det som händer? Vad är problemet? Problemet är att jag bara har haft 2 års förberedelse. Jag ska behöva 1 år till. Ja. Men snart. Imorgon är det klart. Ja, du hade räknat fel på några millimeter här med... Det var den här kabeln som jag räknade fel på. Att den sticker ut och då... Ja, så jag får flytta lite grann här. Hello. Ja, och så är det för de flesta. Man kommer hit och sen ska man på med den här elen och det är lite sådana grejer och tricks och fix. Och... Det är
Ja, de flesta hojarna så pular man och dekaltrimmar och det är... Ja, det är mö. Och där är Malli Motor kungen. Det är han som tar hand om oss sen. Och flyttar våra lådor från A till B. Och de är bra att ha på sin sida, så jag har mutat dem med vin och sprit och öl och massa grejer där. Så då hoppas man på att kan få lite extra service om det skulle behövas någonting. Kanske de sätter upp tältet åt en om man kommer in sent eller något. Så här får man stoppa i sina rallylådor och sen ta den här lastbilen. Det är till nästa bivack. Får man sin rallylåda där och sen får man mecka och fixa med hojen själv bäst man kan. Ja, vi börjar med att slanga min hoj när proffsen här inte har tankat upp, vet du. Det är fan du, Jocke, att vi smålänningar alltid ska bli utsatta för sådana här grejer. De sa att vi smålänningar är snåla och så är det de här jävla värmlänningarna som är och snås allting. Ja. Dyrt sånt i livet. Ja. Vad har du att säga till ditt försvar? Hej. Jag har inga ursäkter. Då är det sanningens ögonblick här om vi ska åka. Ska vi in och försöka få till alla jävla papper här. Om vi har med oss allting. Då är vi inne här och jagar stämplar. Kolla så alla papper är i ordning. Hello? Huh? It's much more hot here. Yeah, and in Sweden, yeah. It's okay. Hey, fan. Har vi fått de här stämplarna på papperna så de var klara och nu är det stämplarna till GPS:erna och det. Kolla de GPS och Eritracken här så allting funkar och där fick vi våra startnummer med 112. Jaha, för er Fiat-älskare eller vad fan, Formel 1 eller vad det är, så är vi inne på någon sån här bar här där det är gamla make-overaller från Fiat 1-folket. Nu är det öl, nu är det snart podium, vi är i Monaco. Vi hade inte sett så sent, vi blev ju sist ur. Fan, kör ner till Monaco till starten. Och nu så rullar jag över podium efter att ha klarat besiktningar. Köra starten här på Africa Eagle Race. Fan vad jävla fett alltså. Och det är tack vare er där hemma som har hjälpt mig med allting. Tack så mycket. Good morning, France! När man åker i Malli Motor-gänget så får man, då får man jävla lite med varandra. Så Henrik här, han verkar ha fått ett oljeläckage här. Fan, har han inte ordning på grejerna, Henrik? Thank you.
kedja. Din kedja? Var inte den då? Ja, den var jag rullar ju. Ja, ah, det var ju spännande. Jag tänker göra det här. Kanske. Ja. Mig. Du glömde den lilla detaljen att man ska peka fingret sen efter. Han har också tittat till lite igen. Nu är det många som står här. Många ska hjälpa till. Expertordet är alltid bra. Ja, verkligen. Nu är vi på Marockobåten här. Lite oklart allting. Den franska frukosten är ju helt underbar. Tre olika jävla croissanger, vet du. Så nu är det till att stå i kö igen och fixa tullen så vi kommer in i Marocko. Nu är det lite kö här och sen skriver man in sådär i tullen så man kommer in i Marocko. Polisen visar passet och det. Så nu ska vi stå i en ny kö här till och komma in med hojen och någon annan form av registrering och visa och grejer. Nu har vi varit och fått ut den första roadboken här, så nu väntar vi på lite briefing här. Se om de har något att säga, om det är några ändringar i roadboken eller några varningar eller någonting. 7 o'clock this evening, the custom and the check, the control check of police will close. So please, they start again at 4:30, just to 7 o'clock, then it's out. So please, if you need to do, go on the walls. We recommend you to take confidence with the road book. So take your first day, second day, maybe to understand the philosophy of our road book. This is very, very important for us because it's a little bit different from the others. And please remember that the danger, you know, 1 point, 2 point, 3 points are important. Sometimes, as Manfred said, that he was also a bikers, a riders in motorbike. Sometimes the 1 point you don't check really. You think, okay, I know I can start, I can continue fast. Be careful because, as I said, you Africa Eco Race is a little bit different from the other. So take your time to understand very well how it is the road book. Is not sign everything, every rocks or every corner. Try to use your view and stay concentrated on the road book every moment of the stage. We have a crew around us, the Malamuto crew. We are voluntarily here. We are not getting paid. We are not our service crew. So please respect these people. We do it by free will, voluntarily. We are not our mechanics. We are not our service crew. Remember that. And compressed air. I freaked out a couple of times in a couple of races. People using compressed air as the cleaning tool for yourself and for your bike. That's not the purpose of compressed air. If you need to clean your gear, if you need to clean your bike, do it somewhere else. Not in a fucking bivouac, please. You have to validate another waypoint than the one expected to get this message. Och sitter vi och gör lite ändringar här, så här har de ändrat i roadboken då, så vid 26.05 var det innan och nu är det 26.02 vissa svänger här då. Och så har vi ändrat där 1.19 med, så vi ändrar med. Och ja, så får man sitta så här lite och göra ändringarna i roadboken. Missar man att göra de här så kan det bli riktigt jävla fel alltså. Så det här är vad vi, hur vi navigerar och hur vi kör, så är det efter såna här noter. Och de här G och D och Q och P, det är ju förkortningar och givetvis då för franska. Så det är
Ja, det är ett helvete att lära sig det. Både då att översätta från franska och så har man översättning till engelska och sen vidare till svenska. Ja, det är bara att köra på här. Ja, fy fan vad fint. Simmade precis ett gäng med delfiner här jämte båten. Det är nog kanske första gången man har sett sånt. Cool. Là, les sangs se sont défaits depuis toi. Voilà. Merci. Là, les montagnes, tu as été énorme. C'est Brice Fer, ça. On parle d'être là. Boule. Voilà. Et Nora fördriver tiden med schack. Good morning, Morocco. Vi är snart i hamn här i Marokko. Så vi har öppnat våran snackspåse här vi har fått. Här är franska fiskbullar. Lite ölkörv. Franska pinnar. Lite nötter. Ananas. Fruit. Sån jävla baby suger i sig en flaska vatten. Det är vad som bjuds till frukost en sån här dag. Och en slimy ostskiva. Sunkis. Är du redo, Jocke? Ja, för fan. Inte hungrig för 5 år. För fan, vi har ätit så in i helvete på den här jävla båten och gått upp fita som fan. Men nu blir det ingen mat här. Vatten och bröd. Fiskbullar. Nu kör vi. Welcome to Morocco. Nu är vi i Marocko. Vi står i tullen här. Starten går om några minuter. Jag måste bara tacka alla igen som har hjälpt till att skruva och fixa delar, alla rabatter på alla ställen. Alla ni som samlade ihop pengar och swishat pengar och... Ja, fy fan. Tack så in i helvete allihopa. Det kan jag säga att det hade inte gått utan er. Varken ekonomiskt eller... Och framförallt inte med skruva. Så det är tusen tack. Nu drar det i stor racet här så nu... Now comes the second helicopter. Klockan är 19 och jag är tillbaka. 112. Yes, but we didn't finish yet. Okej. Okay. Tillbaka i bevacken här. Det är... Ja. En tror ju när Dac har hjälte, du vet, från början. Och så sa man hänga på de stora grabbarna. Så kom det en sån washout. Så jag knäckte upp han, men det var väl för stora stenar eller någonting. Jag vet inte fan, för det är bara... Det tog jävla helt tvärstan. Så jag flög över styret och... Ja. Drog ju rätt bra i... Men det har hjälpt det här skottvästen, för det blev bara så det bara... Men några minuter senare så gick det att andas och... Ja. Så var det med dig. Känns lite i armen, vet du vad, men annars är det lugnt då. Så vi ser om vi hittar tältet här. Min låda. Nu är vi i bivacken här och folk fixar och grejer med sina hojar här. Vad händer, Henrik? Vad sa du? Vad händer? Jag tror ju att jag har fått fel oljefilter. Aha. En hel, jag vet inte. You want your fuel with the cigarette?
No problem. Yeah, I think it is a problem. I don't like the cigarette. Nej. Ja, men jag har inte dem. Ja, det är fel. Det är fel. Jag kan se. Japp. Då har jag 10 fel oljefilter. Nice. Ja. Så här ser duschen ut. Så är det bara såna här tält här. Som man duschar i. Och här finns det lite handfat och kan raka sig lite. Sen ska vi ta och kolla på det intressanta här. Hur själva avloppet är uppbyggt. Och det är uppbyggt så att man gräver ett hål i backen, lägger en presenning och sen rinner vattnet ner i hålet. Så gör man i Marocko. Ja. Annars så är det som en liten stad här inne kan man säga. De olika teamen är uppställda här. Och här inne har vi maten. Här sitter det spelmän. Och här inne så vi försöker hitta lite vatten. Jag är ute här i kalsonger och strumpor och strosar runt lite. Jävla. Fan, sprit och brasa med, vet du. Oj. Fan, de har bär! Jag vet inte om man kan höra hur mycket det låter, men det är dieselgeneratorer och folk som meckar och trixar och grejer överallt hela tiden. Men man är så jävla slut som man bara dör. Man blir det fan 58 mil eller något. Good morning Morocco! Andra dagen. Mycket sanddyner nere i Masuga ska vi igenom och sanden här nere. Stämning som fan. Vi är vilse i öken. Va? Vi är vilse i öken. Jag har ingen ström. Ja. Sitter man och tar en cigg efter en öl och en god måltid ifrån Outmeals och är nöjd med dagen. Jag tävlar ju inte längre, jag är vattenpojke till Jocke. Så jag fyller på hans camelback när vi stannar ibland. Sen tittar jag även på honom när han har kört i kul så han kommer upp redigt. Skulle han vara riktigt nära mig så skulle jag kunna hjälpa honom att resa upp hojen. Ja, oh, fy fan. Jag vet inte ens vad det är för dag. Och det är inte nära slutet än. Det var ingen som sa att man behövde träna innan det här. Alltså du känt någon som hade något sånt där gym eller någonting som kunde träna en. Eller någon rallykärring som ringer och gnäller på en när man inte är ute och springer. Det skulle man haft någon sån. Åh, hur fan. Vi får se vad det här går för. Vad fan, jag kommer på något innan jag åkte. Pannben. Pilsner och pussy. Då klarar man sig bra här i livet. Här ska vi byta luftfilter. Och ja.
sen blir det inte mer med. Det har varit stenigt som fan idag. Och sanddyner har det varit. Inga goda sanddyner överhuvudtaget. Det var sådana med rätt god uppgång och sen en 90 graders nedgång. Det är inte som på Metal Militia när man bara åker runt och hoppar i dynorna. Utan man åker och sen tittar man. Kommer jag slå över framlänges i den här dynan eller kommer jag göra det i nästa dyna? Ja. Fan. En till svårt skadad idag. Några till ut. Ja. Jag har skakat så jävla med på stenen idag så hela kopplingshandtaget lossnade. Så jag får titta med ena handen och skruva åt skruvarna där. Men nej. Det går bra som fan. Jocke navigerar och jag är med och kollar lite där bak. Och ibland när vi är för jävla fel då säger jag till att nu får vi köra åt ett annat håll. Så det går bra. Det kör vi på. Piste bien, bien roulant jusqu'à la fin. So, kilometers 388, attention please to the ravine on the left, and the track is narrow, beautiful, downhill towards... Jocke, du har en ökenråtta i din väska. Ja. Ja. Henrik kommer tillbaka från starten och mossen har kollapsat i bakdäcket så nu är det byta snabbt här. Har du hjulaxeln? Distanserna är lika på båda sidorna. Ja. Perfekt. Precis under 2 minuter. Ta det lugnt då Henke, glöm inte stanna och ta foton, röka lite. Ja, så där stressad blir man när man inte röker. Like 5 hours before me. No. So how are you gonna handle it tomorrow? Oh, I completely destroy it. Really exhaust. Yeah. Wow. Fan, här har du ju tänkt till med kameran, vet du. Här har du ju bajamaja. Och så dusch. Och pissar. Och handfat. Allt i samma jävla grej. Så du kan... skitbajsduscha. Det är fan bra.
Det sparar ju plats och utrymme och allting. Morocco. Ja, Jocke står och mässar. Ja, här är vi. Mitt ut i öknen. Fått i rådboken. Och idag ska vi åka i lite runda. En 70 mil. Så vi hoppas att vi kan komma i mål innan det blir mörkt. Vi har bytt däck. Fram och bak. Det börjar bli lite roliga mossor där. Det är många som har kört slut på sina mossor och vi tänkte vi byter det. Pissa sen drar vi. Yeah! Fucking yeah! Vi är Dackla. Idag har vi kört som fucking svin alltså. Jocke har lugget och navigerat här. Jocke först, jag har rättat lite. Och det har bara gått på som fan. Förmodligen fick jag en liten jävla penalty idag med en waypoint som hela refuelingen låg fel där. Så vi får se, jag hoppas att jag inte får de 15 minuterna penalty. Men skitsamma, för fan, de jävla bakhjulskörningarna jag har satt här nu, så är det värt varenda jävla straff. Idag satt jag en ny störnes på sadeln med kameler jämte och hela jävla skiten, vet du, fy fan. Vinna, vem fan bryr sig? Bakhjulskörning. Hela jävla depån här pratar om bakhjulskörning. Han som vann idag, det är ingen som bryr sig om han. Det är bakhjul som räknas. Fy fan vad roligt att se alla era kommentarer. Tack så in i helvete för allting. Nu ska vi bara vila här en dag och sen ska vi dra ner till Dakar. Så har vi jävla kryssat av en till grej på listan här. Tack som fan allihopa. Blåser så in i helvete. Eller vad fan det heter. Jag är förkyld. Det är vilodag. Klockan är 12 eller någonting. Jag ska försöka att fixa allt med hojen. Ingen bra dag. Mansförkylning, men ni vet det. Västra som är. Nu fan, nu är jävla 3 stycken på här bara. Ja, jävlar. Här har vi då en utav stränderna här i Dackla. Ja, det är ett fartyg som har gått på grund och lekar lite. Här leker de barnen jämte fullt med glasbitar och betong och all möjlig skit som tippar. Imorgon är dag 6 och vi lämnar det här helvetet på jorden, Dackla. Fan, vi är på en
öremsa mitt ute i havet. Det blåser saltvatten ifrån båda hållen så in i helvete. Allt är fuktigt, allt är saltigt, allt är sandigt. Och man, ja fy fan vilket jävla skitställe det här är alltså. Det här är helvetet på jorden. Nu är klockan 10. Alltså upp i 4. Så sätter mig på hojen. Ska vi köra 40 mil transport. Till marokanska gränsen. Och förhoppningsvis så ska vi komma in där lite snabbt. Men det lär nog ta en stund. Sen blir det en 20 mil special. Och sen kommer det bli varmt. De pratar om 40 grader varmt. Fy fan. Long way to Dakar. Bla, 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 bla. Glöm inte gilla, likea, dela, prenumerera. Och tack som fan allihopa. Godnatt.